Energy. Hit music only. God morgon, det här är Vakna med Energy. Roger, Titti och Ola här. Och nu är Faro här igen. Få en liten applåd igen. Hej! Alltså. Ja! Faro har ju en lista med sig idag. Och rubriken är... Tre saker som är ganska övertygade om att folk störs på hos mig. Oh. Det ska bli väldigt spännande. Ja, jag har fått välja väldigt carefully av tre saker. Ja, det måste finnas mycket att göra. Du har ju liksom facit här också. Ja, eller hur? Så vi ska se. Jag har punkt ett. Jag är en sån här pommes frites-snatchare, kallar jag det. Jaha. Varje gång så här, jag får för mig att jag inte gillar pommes frites. Jag har IBS och då har min IBS-tid sagt att pommes frites ska man undvika. Så varje gång jag går på McDonald's så äter jag bara hamburgare med morotsgrejer till. Ja, förlåt, IBS-känslig mage. Ja, exakt. Mm. Och då är det alltid någon kompis som tar pommes frites. Och du vet när man börjar så där, du vet, try to fool yourself. Ja, men kan jag bara ta ett strip? Så de bara, ja, absolut. Nej! Sen blir det två, sen blir det tre. Och man märker dem att irritationen bara växer. Och jag kan inte hålla mig, det är så jävla gott, du vet. Och nu när jag inte får äta chips heller så sitter jag bara ta nävar. Varför gör du så här? Mm. Jag vet inte. Men det här är alla har en sån här kompis som ständigt går på diet och som liksom ska, då får man beställa extra pommes frites för man vet att här går det liksom åt. Men det känns ju snålt. Ja. Varför köper du inte egna? Det har nog inte med det att göra, va? Nej, det är inte snålheten. Det är att jag lurar mig själv att jag inte tog sugen på frites tills de ligger där exposed framför mig. Mm. För det finns ju även människor som hela tiden röker av andra cigg. Ja. Är du en sån också? Nej, fy fan. Det är limpor här. Alltså. Jag hatar folk som snor cigg. Per, sluta röka också. Ja. Var en tanke. Ja, men bra att du träder fram. Ja, jag gillar det verkligen. Nu går vi vidare. Punkt nummer två. Ja, nu får ni sålla det här. För nu vet jag att jag kommer få titta på mig. Det här är lite äckligt. Och jag go to confession. Man kan säga att det blir som ett biktboss nu. Jag är uppriktig. Jag har en fruktansvärt äcklig egenhet. Och det här ska man inte träda fram i radio, men jag gör det ändå. Ibland händer det att jag äter snor. In public. Och Carl Johan, min bästa kompis, han har sagt så här: jag gör vad som helst om du slutar äta snor när vi är ute med varandra tillsammans. Så jag bara, nej men gud, nej. Och en gång när jag satt i London på bussen, du vet, man satt på sådana här fyrplatser, man sitter två mitt emot varandra. Och så sitter ett gäng coola tjejer och jag sitter där och lyssnar på musik. Och så sitter man och kliar sig lite i näsan. Oj, det var en liten rackare. Stoppar den i munnen. Nej, och utbryter commotion på bussen när tjejerna skriker med all rätt. Oh no, he's gonna eat it. Så jag bara, förlåt. Men Faro, jag har hört att det är nyttigt. Ja, men det är jag också. Ja. För det var jättebra för immunförsvaret. Ja, jag googlar direkt. Ja, äta snor, googla det. Men vet du vad? Lägg av bara. Det var Agneta Sjödin och Kristin Kaspersen som lärde mig att äta snor. Häng ut dem också. Titti, om du fick veta att det stärker ditt immunförsvar med 25%, skulle du då börja äta snor? Inget får mig att äta snor. Om det inte är så att det botar HIV och cancer till 100%, då äter jag snor. Men fram till dess, inte en chans i helvete. Men det är inte rackare, det är inte min. Nej! Jag citerar här den österrikiske professorn Dr. Friedrich Bischinger, som påstår att det är hälsosamt för barn, men även för vuxna, att äta sina egna snorkråkor. Det man gör är att genom att äta de små mängderna av bakterier som fastnar i snoret, så bygger det upp ditt immunförsvar. Tack, Ola. Men framförallt är det äckligt. Ja, du får nog omvärdera det där till. Det botar inte cancer, så att... nu går vi vidare, vi har en punkt kvar. Tre saker som jag är helt övertygad om att människor stör sig på med mig. Inte mig alltså, utan Faro. Ja. Punkt nummer tre. Ja, jag har en egenhet när jag går på gymmet, att jag får så här feeling. Och du vet gymmusik som de spelar på gymmet är oftast ganska så här uptempo. Och då har jag en tvångstanke att jag alltid måste mima med. Och jag har flera gånger kommit på mig själv, alltså jag är väldigt inne i min egen bubbla, men jag mimar ju till liksom. Och då säger jag till exempel här på gymmet, och så kommer så här: du Beyoncé. Och så börjar jag stå där och mima med vikterna. Och jag har flera gånger sett hur folk så här, först tittar lite med gud, oj, du vet, med skräckblandad förtjusning. De blir lite oroliga. Is he having an attack? Sen blir de bara irriterade. Och jag fattar inte varför. Det är kul att hon är glad och liksom känner sig lite som Queen Bee när man står där på gymmet. Ja, men det där tycker jag bara är roligt. Det finns ju däremot en annan grej som jag skulle störa mig på om jag var på gym med dig. Och det här att du står och tittar så länge på folk i duschen. Ja, men vet du vad? Alltså, vet du vad? Jag tänker själv att jag är så jävla smidig. Det är ingen som märker. Nej, Faro, det. Sen skulle jag fråga Jens, min gymkompis, han bara, nej. Jag bara, ja men vadå, det är väl ingen som, jo. Men det är väl ingen som tänker, bara, jo. Jag bara, va? Ja men Faro, du man står en ser kvart. Ju det. Det är jaw dropping. Du står bara, Men grejen, säg vad man vill, men smidig, det är inte du. Faktiskt i något läge som jag kan komma på. Faro,
Tack för den här morgonen. Hem och ät snor nu. Ja, det ska jag. Jag ska bjuda lite till Titti också. Du får en applåd av oss. Tack så mycket. Energy. Hit music only. Hej, Faro här. Kan ni inte heller få några av alla mina klipp? Glöm inte att ni kan prenumerera. Då får ni meddelande om när det finns nya klipp ute. Om jag får 100 000 likes på ett klipp, då vinner jag det här priset. Tryck på och gilla. Det är Ola Lustig. Nej, men ni har lagt Ola Lustig. Har de... Ni har lagt Ola Lustig här. Hej, hej.